Hej och välkommen till en trea whisky. Det här är avsnitt 73. Jag heter Jeroen Wolffers och jag kommer på en gång till saken här och säger hej till Mattias Elofsson. Hej Jeroen Wolffers, hur är läget? Det är bra, tack. Jag är på västkusten. Det är bra, dricker lite whisky. Hej David Tjäder, hur sitter du? Nej. Vi pratade precis i inledningen här att det var någon som hade tweetat om att så här, allt det där puttriga småsnacket innan, skippa det och kom till saken liksom. Men nej jag, kör lite jag måste alltid få gnälla över att jag blir för avsnittets andra hej. David, du får inte prata nu, vänta, hej på dig. Nej, men jag, det är ju mitt andra hej. Vitkränkt man där borta i hörnet. Ja, VKM, det är jag. Japp, framför ett berg av samples. Det är spot on ändå. Ja, jag har ju sorterat dem i bokstavsordning, alla samples. Och sen ska de in i lådor igen. Det var ju kanske dags efter sådär en 10 år av sampleköpande. Ja, herregud. Det var ju några stycken. Ja, det är några. Ja. Men du har ju jobbat hårt på dem nu, så att de är snart slut. Ja, men och sen är det ju ingen människa som har skickat mig några samples på Glenesk fast jag bad om det i förra avsnittet. Det är ju, jag tycker det är så ofattbart dåligt av våra lyssnare. Ja, nu lägger vi ner den här skitpodden. Exakt så. Hörrni, har vi någonting i några glas här borta då? Mattias? Vatten, bara. Jag ska eventuellt ut och köra bil senare, så att det fick bli så idag. Just det. Det är väteklorid heter det inte alls det. Det är väteoxid heter det ju. Herregud. Herregud. Kulturskymning. Du då David? Något sample ja, kanske som... Jag har en Ardbeg Grooves Committee Release. Och så konstaterar jag att jag tydligen inte hade provat den för bloggen. Jag hade liksom inte skrivit några noter på den. Jättekonstigt. Men det hade ju sån här 10 centiliter sample, så att det är bara att tulla lite mer på det. Jag är på landet, så även här är 10 centiliters samples. Det här. Jobbar vidare på Longmore 16 i detta. I detta nu då. Japp. En sån jäkel. Kunde passa idag. Jag måste snabbt få flika in en liten grej som jag läste en sak på den här underbara Facebookgruppen Whisky Nörderi på hög nivå. Där var någon som hade skrivit om Newmick. Han hade hittat en gammal Ardbeg Newmick från 97 som han uppskattade och tyckte var väldigt bra. Och då så skriver han på slutet i sitt inlägg här, så ska man säga: jag var på en Newmake-provning med Becky Paskin för några år sedan. David Tjäder var också med. Ja. Det smakade förfärligt, nästan allt vi fick. Då var jag tvungen att fråga honom, men fick aldrig något svar. Men då frågade jag dig, David, direkt. Var det så att du tyckte att det var förfärligt det ni provade där när ni drack Newmake? I så fall... så vill jag att du gör avbön här och nu. Alltså, och håller med mig om att Newmake är äckligt. Så här skulle jag säga. Newmake är ju inte särskilt gott, nej. Och det är, men den är ju heller inte designad för att vara god. Det är det misstaget man gör ofta. Man säger, jag har provat 5 sorters Newmake och den som var godast... det måste vara det bästa destilleriet. Men det är så här, den är ju inte gjord för att den är ju gjord för att vara bra efter liksom massor med år i ekfat. Ja, jo, precis. Men ja, alltså jag minns den, jag skulle nog inte säga allt vi smakade var förfärligt, därför att det var fokus under den provningen var väldigt mycket. Det var ju Diageo-destillerier bara, så man var ju väldigt nyfiken, man förstod ju att all Newmake kom från Diageos destillerier, så man var ju väldigt nyfiken på om man skulle tänka och gissa vilken kan det här vara. Ja, men det handlade mycket om att så här är en rökig, här är en som de skär spriten lite högre, här är en sån som har lite längre jäsningstider och så här, att man skulle se skillnaderna. Okay. Men nej, alltså Newmake är inte särskilt gott. Det är en funktion, va? Det är som jetbränsle för flygplan, jag menar, kom igen. Vi gör fina saker på slutändan. Ja, exakt. Då vill jag att ni kära lyssnare hör här nu vad David säger. Newmake är inte särskilt gott. Då kan vi liksom bara dra ett streck i den debatten. Fast jag tycker ju fortfarande att det är lite gott. Vi är eniga om att Newmake är äckligt. Nej. Icke. Ska du komma här och krångla nu? Ja, jag har ju sagt att det är trevligt. Men trevligt, som sagt, ja, men gott. Bränsle är också trevligt. Okej. Okay. Ja. Jag tror att vi let's agree to disagree. Very much.
Och när vi har disagreeat så här så tänker jag att vi slungar oss med våld in i veckans ord faktiskt. Och vi har jord och disteri här enlighet på bokstaven D. Som i David, som det här avsnittets andra hej. Ja, ja, exakt. Jag ska bara påpeka det. Just det, du heter David, ja. Så var det. Tänkte inte på den. No, men det här är ju ett fantastiskt ord som jag fick lite så Iron Maiden-vibbar, alternativt tortyr på medeltiden och så vidare. Ja. Vad sa du, Mattias? Du Iron Maiden tycker jag låter snällt när man hör det här ordet. Jag tänker mer på band som typ Cannibal Corpse eller liksom Dismember eller någonting sånt där. Ja, okej. Okay. Veckans ord, David, är disgorging. A.k.a. slita huvudet av eller någonting. Ja, det är liksom, liksom defenestrering, liksom, där man slänger någon ut i ett fönster. Det är så här, fint om just det, slita huvudet av någon. Det är bara så här, ingen bedövning, ingen så här bila från en så här giljotin eller någonting så här. Bara, nej, så här, nej, vi tar tag och sliter. Ja, så. Hårt med huvudet. Hårt med huvudet. Det finns ju destillerikatter. Traditionellt, och disgorging är när man hugger huvudet av destillerikatten. Nej, det är det inte. Den traditionella, nu har du inte fångat tillräckligt mycket möss den här veckan. Disgorging. Nej, men alltså så här. När man har valt sina fat och sagt att de här 40 faten, de ska vi blanda ihop till en whisky. Mm. Då tömmer man ju förstås de där faten. Och det gör man, nu kommer inte jag ihåg vad det heter ned i, men det är liksom... Man rullar faten och så finns det som en ränna i golvet. Och så slår du ur den här bungen ur fatet då. Mm. Mm-hmm. Och så vänder du fatet upp och ner och då bara sprutar whiskyn ur fatet. Det är disgorging, själva tömningen. Mm-hmm. Sen har det visat sig, då har forskning visat att... om man gör på det sättet, det traditionella sättet, att bara så här vända fatet upp och ner, det liksom splashar ut ganska rejält. Man förlorar massor aromer. Det doftar ju säkert fantastiskt där. När man, den här betongrännan har ingenting med det att göra. Liksom. Ja. det är en ränna i golvet? Det är en ränna i golvet med som ett metallfilter, och så rinner spriten genom ner till våningen under. Det finns, man kan prova, sägs det. Jag har ju aldrig varit på Ardbeg då, men det sägs att man kan få prova där Ardbeg 10 from the gutter. Alltså, cask strength, så som den var när den rann in the gutter. Ja, just det. Ja, det lät ju charmigt. Ofiltrerad, eller? Precis, men just bara det här är. Men så numera, tydligen, så är det någon slags... Vad var det där? Grus? Ja, precis. Ja, men lite så. Nej, men numera så gör man ofta någon slags vakuumpumpsvariant. Eller man kan se ibland på bilder online att de har någon sån här lustig metallgrej som de sätter i det här bunghålet så att det inte ska skvätta och spruta whisky överallt. Äldre bilder på så här disgorging är mycket snyggare än de moderna, där det är mer som en liten stilig rännil liksom. Ja, ja, ja. Men så det är den. That's what it is. Okay. Jag tyckte vi hade bättre fantasi än så, Mattias, i och för sig, men all right. Fair enough. Disgorging it is. Bra. Ja. Vi fortsätter i samma härad här på bokstaven D med veckans destilleri faktiskt. Dinsten. Jag ska inte gissa här vad det är för någonting. Dan Mattias. Veckans destilleri är, David, Dalwhinnie. Okej, du har ingen där, åker mobilen upp med tid. Dalwhinnie, orökigt giron. Diageo ägt destilleri. Gud, nu går tankarna på helspänn här, vad jag kan säga om Dalwhinnie. Det är ett sånt där 1890-tals destilleri, tror jag, grundat alltså under whiskyboomen på 1890-talet. Men en viktig grej kring Dalwhinnie som jag alltid tycker är lite, låter lite som en marknadsföringsploj, det är så här: man brukar använda Dalwhinnie
som ett exempel på att det visst spelar jättestor roll för spriten om man använder skalrörskondensorer eller wormtubs. Mina älskade wormtubs. Ja, ja, Dalwhinnie har wormtubs. Mm-hmm. Och då brukar man säga så här, ja, Dalwhinnie hade ju wormtubs och sen bytte de till skalrörskondensorer. Men sen så märkte man att det hade sån påverkan på spriten. Så de bytte tillbaks till wormtubs. Mm-hmm. Och det skulle vara ett bevis för att det är så viktigt vilken typ av kondensor man har. Men de hade ju liksom skalrörskondensorer i över ett decennium. Så att någonting ja, är ju väldigt konstigt med den där storyn. De ja. Så här, men det påverkade spriten så mycket så här. Men det borde ni ha märkt ganska på en gång om ni är proffs. Liksom. Mm. Så här, ja. Men så det är ett sånt här wormtubs-destilleri i alla fall. Mm. Det är... Man har det nu igen alltså? Nu ja, kör man precis. På det. Sen okay. typ 15 år eller någonting. Men jag kan inte de där åren precis när de tog bort och satte dit. Svagt, men okej. Okay. Mm. De hade skalrörskondensorer sjukt länge. Alldeles för länge för att den här storyn om att men det påverkade spriten som man bytte. Bara, I come to think of it. Smakar lite annorlunda nu förresten, hörni. Precis. Efter ett decennium kommer man på det. Mm. Men det är också ett roligt destilleri därför att det är en grund, man kan använda det som en grund för att problematisera var Speyside ligger. För att det ligger formellt i Speyside, men Speyside är en del av Highland, så man får sälja sin whisky som single Highland malt whisky om man ligger i Speyside. Och det gör Dalwhinnie. Mm. Men det ligger också ganska långt ner i Speyside där folk tror att här kan ju inte Speyside ligga. Så ofta på kartor kan man se Speyside uppritat, så är det så här att Speyside är större än så där. Dalwhinnie ligger liksom utanför, så som många ritar upp det. Det är ganska snäll whisky, Dalwhinnie. Inte alls så där wormtubsy som jag tycker att wormtubs sprit är. Men har du något bra tips, någon personlig favorit som... Alltså jag tycker det är ganska tråkigt. Ja, okay. Ganska trist, alldeles för snällt liksom. Men jag har inte provat, det finns säkert massa oberoende buteljeringar som är bra. Men vanliga 15-åringen och sådär, och Distillers Edition och de där, då, jag tycker de är ganska sådär. Okej. Okay. Ja, nu har det gått mer än 3 minuter. Herregud, det är så, och det är det ju aldrig när vi håller på med det här, konstigt. Nej. En ambition snarare än ett faktum. Ja, vi har ju ett tema den här veckan som handlar lite grann om det vi nämner i varje avsnitt. Liksom det här med vem som äger destillerierna. Och väldigt ofta är det då, hur säger man nu? Diageo. Precis. Vi har lite andra olika. Sådär. Och vi tänkte väl kolla lite grann, hur ser det ut egentligen? Är det liksom, det är bara ett fåtal stora som äger alla destillerier, men det finns också några få liksom ensamägda. Hur ser det ut egentligen den här whiskyvärlden? Ja, alltså jag fick ju veta det här för ett par timmar sedan, att ni hade någon tanke om ägarstrukturer i whiskyvärlden som tema, så jag gick till Bibeln, det vill säga den enda whiskybibel som finns, som är Ingvar Röndes Malt Whiskey Yearbook. Jag trodde du skulle säga din egen bok som inte är... Här varje år kommer Malt Whiskey Yearbook, och där har han Ingvar Rönde fantastiska sammanställningar. Och för att få en bild av just ägarstrukturer så har han två olika sammanställningar. Här är en som han kallar för Summary of Malt Distillery Capacity by Owner. Alltså man räknar utifrån kapacitet på destilleriet. Hur stor del av whiskyindustrin och hur stor kapacitet har alla destillerier räknar tillsammans och sådär. Nu ska man ha klart för sig att jättemånga destillerier går ju inte för full. Alltså man destillerar mindre än vad kapaciteten kan vara. Ja, men det känns väl logiskt i och för sig. Men att hålla på att sammanställa exakt hur mycket sprit som faktiskt kokas på, det skulle vara en övermänsklig uppgift då. Men då har han, då bearbetade jag lite grann hans siffror.
Bara för, för att få en feeling för de största ägarna. Diageo äger då, nu är vi inte inne på grain alls. Så vi pratar inte om blended, vi är inne på single malt liksom. Ja, och sen den går ju in i blended också förstås. Men Diageo äger då 28 maltdestillerier. Är det i hela världen eller är det i Skottland? Det är Skottland. Bara Skottland. De äger ju massor med fler destillerier, för de äger destillerier i USA och Irland och sådär. Just det, också. Just det. Men, och de har en total liksom kapacitet på 121 miljoner 370 000 liter ren sprit per år. Det är vad Diageo kan koka. Det är en bit. Det är nästan en tredjedel av hela skotska whiskyindustrins kapacitet. Det är nästan hälften av alla dina samples. Exakt. Jag har samples motsvarande 121 miljoner liter ren sprit. Ja, det ser fan ut så. Men så de är överlägset störst, Diageo. Sen kommer Pernod Ricard, de äger 13 destillerier. De kan koka 76,5 miljoner liter ren sprit. Right. Inte heller det är riktigt kattkiss. Ja. Men det är nästan 19% av all kapacitet i Skottland. Yes. Sen hoppar vi ner till 9,3% och då är det faktiskt ett oberoende ägt, det jättestora William Grant & Sons som har 4 destillerier, alltså Glenfiddich. De är ju unika i det att det är ett oberoende ägt liksom företag. Det är inte företag, så här, de ägs inte av några som ägs, som sen ägs, som sen... Men sen när man säger Diageo, då är ju det Diageo Skottland som ägs av stora Diageo. Alltså, det är ofta såna här liksom stora ägargrupper. Men William Grant, de kan koka 37,5 miljoner liter ren sprit. Sen går man ner på Edrington, 23,1 miljoner. Och så där fortsätter det. Och så räknade jag, tog dem, nu ska vi se här, vad har jag det dokumentet? Gjorde jag ju till och med så duktigt här inför att vi skulle prata om detta. Om man tar de 18 största företagen för skotsk malt whiskyproduktion, det är grupper som kan koka upp till 4 miljoner liter rensprit per år. De 18 företagen motsvarar 92,7% av all kapacitet att göra malt whisky i Skottland. Går man upp och säger de 8 största företagen, de har 78,5% av all kapacitet att göra malt. Och tar man bara de 4 största så har de räknat 63,9% av all kapacitet. Så att det är väldigt få företag som gör nästan all sprit. Ja, just det. Så när vi jublar över så här, Annandale, ett litet oberoende ägt destilleri, gud vad spännande, så här, de kokar, och så vad drar man till med då, så här, 200 000 liter sprit om året, då är det så där, vet, som 0,05% av all skotsk. Lite gulligt nästan. Ja, det är liksom ingenting. Nej, just det. Och de är totalt sett då långt under 90% av all skotsk whisky. Men, som är de här småspelarna. Alltså, just det, och nu sa du att det här var inte ens inkluderat grain alltså. Nej, just det. Och då blir ju det här nästan, den här koncentrationen av ägandet blir ju ännu mer problematiskt. Därför att grain-destillerier har ju bara de största spelarna tillgång till. Det finns ju bara 7 grain-destillerier i Skottland. Ah, eller om det är 8 kanske. Mm. All right. De har ju koncentrerats och blivit större och större och färre och färre. Så att om man vill, om man är som så här oberoende buteljerare som startar ett destilleri, som Adelphi startar Ardna Mörken och alltså så här, Signatory köpte Edward Dower för massor med år sedan och sådär. Om de ska ge ut blended whiskies för att ge sig in på den delen av marknaden, då måste ju de deala med de här jättarna för att få tillgång till grain whisky. Det finns liksom inget sätt annars att få tag på sån. Nej, det finns ju inte liksom den volymen som man vill ha liksom. Nej, och det finns Loch Lomond, det är ju det enda destilleriet jag
som är sin egen grupp och som har sitt eget grain destilleri. Ja, William Grant har då, gigantiska William Grant har sitt Girvan. Aha, okay. Det är ju liksom maktmedel. Det var de ju tvungna att bygga för att Diageo, enligt vad som har sagts eller vad som sägs mellan skål och vägg, att Diageo var så här, vi kommer inte ge er någon mer grain whisky. Eller ge er, vi kommer inte sälja någon mer grain whisky. För ni börjar bli en farlig konkurrent här då. Då var de så här, fuck this shit, vi bygger ett grain destilleri. Shit, men är det så att man kan liksom prata om oligopol i den här branschen, att det är så här, de här stora drakarna som bara äger hur många destillerier som helst? Finns någon risk att de liksom så här köper upp mindre nya för att liksom stärka sin roll på marknaden? Alltså, man skulle ju behöva jobba i skotsk whiskyindustri för att kunna svara på det, därför att de kommer ju aldrig svara. Det där är ju inte en typ av grej som man kan så här intervjua någon på Diageo och säga. Har ni nästan, strävar ni mot en monopolsituation? Skulle jag säga, aldrig i livet liksom. Nej, såklart. Nej. Så man måste ha väldigt, väldigt mycket mer insyn än vad jag har. Men om man tittar bara på siffrorna på produktionen, så är det ju inte en rimlig grad av konkurrens, skulle jag säga. Som någon som har pluggat väldigt mycket ekonomisk historia. Så skulle jag säga att den här ägandestrukturen är inte rimlig. Liksom. Nej, okay. Du tycker att det borde finnas fler liksom, spelare som gör sånt här, som till exempel kör grain och sådana saker, eller? Ja, och så alla sådana här stora affärer. Som när Diageo skapades och de var tvungna att sälja av det här företaget som heter John Dewar & Sons. För att de var så här, ska de här olika grupperna slå ihop sig och bilda det här nya Diageo, då ska ju det godkännas av EU och så här. Man har massor med såna antikonkurrens, alltså vilka grupper det nu är och vilka myndigheter som kollar det kan jag inte i huvudet. Men de var liksom tvungna att sälja loss det företaget, för det bedömdes att ni får för likt, ni kommer för nära monopol helt enkelt. Just det. Och det är klart att det finns massor med positiva saker med att koncentrera ägandet i relativt få händer. Alltså risken för överproduktion blir mycket mindre. Om alla destillerier var helt oberoende ägda en och en för sig, så skulle det vara jättemycket transaktionskostnader och grejer för att kunna göra blended. För du ska deala med 39 andra ägare av maltdestillerier för dina 40 maltwhiskies du ska ha i din blend. Ja, just det. Men kan man säga att det här är liksom en reaktion nästan på 80-talets då, vad kallas det, whisky lock, liksom, att det var en överproduktion, priserna då sjönk ju förstås liksom. Och att det här är ett sätt att då liksom hålla produktionen på en sån takt så att man kan hålla högre och högre priser, som vi ser just nu i alla fall då. Ja, alltså tittar man på de som skriver whiskyhistoria finns det ju ett väldigt hyllande av det här Distillers Company Limited, för att de har sett till att det inte har blivit några jättestora kriser och sådär, och inte för mycket överproduktion. Så samtidigt glömmer man då att det bildades 1870 någonting kallt. Det har ju funnits en del kriser sedan dess liksom. Ja, minst sagt, och 80-talet inget undantag. Men, så jag tror att koncentrationen började nog braka loss lite tidigare än så, alltså typ 1930-tal någonting. Det här med att det är få ägare. Men sen är det ju så mycket, det som är ett problem är ju kanske att när ägarna blir så där stora och internationella, när de inte är skotska och när de inte, de som producerar whiskyn inte längre är så här, jag gör min whisky på destilleriet där jag har bott eller där jag har jobbat i 20 år, utan som sagt, Diageo personalen är ju ganska rörlig. Man är liksom, man tar hand om destilleri A i 5 år och sen så är man 7 år på destilleri B och sen så är man det tar ju bort liksom... Är det en likriktning av whisken liksom? Ja, men precis. Det blir ju någon slags särpräglade som gjorde destilleri A unikt på liksom 30 eller 40 eller 50-talen innan den här
strömlinjeformningen och så här, när samma människa jobbade som destillerichef där i liksom 40 år och just gjorde det. Saker och ting på sitt sätt. Så kanske det var bättre. Sen är det ju alltid ett problem med det här oligopol liknande situationer är ju liksom, det är ju inget bra. Nej. Alltså få ägare är ju värdelöst för kvalitet och konsumenter. Så är det ju. Ja, men precis. Och nu ser vi ju att priserna ökar jättemycket och ja, likriktning kanske lika så. Kanske inte lika fort, men ja, det finns ju mycket whisky och mycket whiskyproducenter ändå för all del. Liksom. Men alltså, i långa loppet så är det som är risken ju, absolut. Mm. Ja, och det blir ju väldigt så här, när ägandet är långt ifrån det fysiska destilleriet, om ägandet är liksom i Japan eller i USA eller i Frankrike eller i Italien som är exempel på länder som har mycket ägande. USA hade väl mer förr, men Brown-Forman äger väl några destillerier. De stora grupperna, de jobbar ju liksom för att ge utdelning till sina aktieägare och styrelsen arbetar på att bli rik. Det visar ju all ekonomisk historia liksom att det inte, har du en styrelse för ett stort företag så arbetar ju styrelsen för att öka sina egna bonusar. Det är ju liksom huvud, det är klart att det är det de vill. Det är inte liksom särskilt sannolikt att det är den bästa strategin leder till den bästa whiskyn. Nej. Det är liksom inte men det hur fasen, som är i fokus. Men hur fasen ska man, liksom, om man ser på de här stora grupperna, det finns ju inget sätt att, liksom, att splitta upp det här igen. Liksom, om det inte är liksom, som du säger, EU och lagstiftning och någon säger att ah, men hörni, det här är faktiskt oligopol och man kan bevisa det på något sätt och att företagen döms till att sälja av eller knoppa av eller sånt där. Det känns ju inte supernära, eller? Nej, alltså jag tycker ändå det tror jag inte. Det får man ju ändå lita på att de som har det som yrke tittar på och håller koll på att det inte blir mer. Och det är ju ständigt i såna här de här grupperna som äger är ju väldigt liksom historiskt förändliga, men de är ju alltid väldigt stora. Så förut hette så var Schenley en jättestor ägare. Det är ingen som pratar. Vad hände med dem? Det var helt borta. Whitbread, en annan amerikansk sån här, ägde jättemycket i skotsk industri. Är ju helt försvunnen nu. Allied Distillers. Alltså det finns massor med såna här. Så en dag kommer ju Diageo inte finnas, därför det kommer ätas upp av något. Just det. Ja, om 10 år så är det bara så här, alla destillerier ägs av Nestlé. Ja, det lät precis. Inte helt positivt, kanske. Förlåt alltså. Nej, men precis. Nej, men det är ju, det finns ju risker ändå med, kanske inte att alla destillerier, men just de här, när man läser om, jag ska se om jag kan komma på något exempel, det är ofta så här, ja, men säg så här, Inverhouse Distillers kan en grupp heta. Och sen så läser man, sen så är det så här, fast de ägs i sin tur av något. Just det. Och sen så går det några år och sen är det så här, ja, men det är inte de längre som äger Inverhouse Distillers. Nu är det de här som äger Inverhouse Distillers. Så att de här jättegrupperna som äger det som vi ser som jättegrupperna, de ändras ju. Just det. Och det tycker jag är lite så här scary när det helt plötsligt är något så här gigantiskt sydafrikanskt konglomerat som helt plötsligt äger de här som ni nämnde, var Deanston som ni skulle lura sig att det skulle vara istället för Delwin. Ja, de äger väl Bunahaven också. Distell, det är så här. Och det är väl, gör väl inget. Men sen om 5 år så är det inte Distell längre, utan då är det någon annan som har köpt Distell. Och sen är det några som köper dem, som köpte dem, som har köpt Distell. Alltså det blir så, det är såna gigantiska korporationer. Och det tror inte jag är fokus blir så. Inte whiskyns kvalitet liksom. Nej, ja, just det. Ja, vi får väl glädja oss åt att det fortfarande startas några små destillerier som drivs av folk som verkligen vill göra bra whisky. Ja, och de är ju, precis, och det är ju, de är ju givetvis
Och det är jättebra, liksom kapitalister hela bunten. Det är ju inte som att så här, man ska inte vara idealist och bara så här, men de bryr sig bara om whiskyn. Ja, de vill också tjäna pengar, givetvis. Ja, det är inget, det är inte det som är problemet. Problemet är väl om man egentligen är ett jättekonglomerat som äger liksom 500 restauranger, 4 bilsorter, en gaspipeline och 3 destillerier i Skottland. Just det. Och det är så här olika grenar av bara. Man liksom, då känner man lite grann så här, hur långvarigt är det där engagemanget? Och liksom? var är passionen i det där? Liksom? Ja, nej, precis. Nej, precis. Det är nog det som saknas. Och då kan man kan ju också använda sin plånbok lite grann och lägga sina pengar på. Alltså att undersöka sådana här nya oberoende ägda destillerier. Undersöka de som är lite mindre. Mm. Försöka tänka på att inte liksom... Mm. Jag menar, så gör man väl med restauranger ibland. Att så här, man kanske inte måste äta om jag ska ut och äta. Äta på liksom en franchise-restaurang precis varje gång. Nej, det är bra. Nej, just det. Ja. Mm. Ska vi lägga några oberoende, tänkte jag säga, i könåt? Eller hur ska man göra det här? Liksom? Hur hittar man dem? De mindre. Det kan vi absolut göra, för det finns också en väldigt bra lista med active distilleries per owner i den här boken. Aha, Ingvar Röndes, men då skulle jag behöva sitta och läsa bland massa destillerier. Ja. Ja. Nej, men vi kan verkligen tipsa alla lyssnare om Malt Whiskey Yearbook. Det är ju faktiskt, den är ju toppen. Ja. Jag köpte min första här tidigare i år, tror jag. Mm. Den är ju verkligen jättespännande, kan man sitta och kika i. Mm. Och är minst intresserad av destillerier och whisky. Ja, så det är ett köptips. Do buy it. Så det är så. Hörrni grabbar, i och med det så tänker vi runda av den här avsnitt 73. Med att säga på entrywhisky.se/73 så kan ni läsa mer om vad vi har pratat om. Du kan hitta en länk till Malt Whisky e-book och se på kartan hur långt bort i Speyside Dalwhinnie ligger. Eller hur, David? Ja, just det. Precis. Den ligger off, men det är faktiskt Speyside. Yeah. Vi får väl se. Ja. På facebook.com/entrewhisky så kommer ni i kontakt med oss om ni vill ställa frågor och ge oss allmänt beröm. Gillar vi frågorna mest kanske? Eller berömmet? Frågorna? Ja. Berömmet. Både och. Ja, kör båda. Då var Mattias, astrevligt. Vi syns om en vecka heter det, i Marschallens skugga. Eller något. I Marschallens skugga? Vad länge sedan vi tog den. Vad heter det? Katla, det är en ny cirkus på ses i Marschallens skugga. Amen. Ja, okej. Och kom ihåg, New Make är äckligt. Nej, det är gott. Nej, det är äckligt. Det är 7-status New Make. Vet man aldrig vad man får. Nej, det är kyckling. Nej, jag skojar. Det är New Make. Okej, nu bryter det här.